Men när det fattas 180 000 eller ja. Så i din kassa, vad gör du då? Ja, den hösten var nog det värsta jag upplevt. Jag isolerade mig, jag ville inte svara i telefonen, jag ville inte titta i brevlådan. Jag hade räkningar på 80 000, jag visste inte var jag skulle ta pengarna ifrån. Jag visste bara att det enda jag kan lita till mig själv. Nu måste du spotta i nävarna, och det gjorde jag. Och satt igång och tiggde sponspengar. Genom att vi nu har regionmusiken i kommunal regi så har vi ju en resurs där som man naturligtvis kan utnyttja mer om man samordnar en del aktiviteter, det är helt klart. Jag tycker det skulle vara vettigt att man samlar alla resurser under ett tak. Och att man kunde söka statliga medel. Jag menar, Gotland är ju ett av 8 län som inte har länsteater. Och på någon gång tycker man liksom att vi skulle få lite av resurserna som vi faktiskt bidrar med skattemässigt. Gotlänningarna också. Ja, det tycker vi ju alltid naturligtvis, men risken är ju att om man gör en sån här organisation. Hej Janne! Hej! Ja! Har vi någonting med ditt 5-årsjubileum då? Jajamän, i år så blir det Annie Get You Gun. Du, alla, när jag hade tänkt att komma till Handelsbanken och prata pengar med dig, går det bra, tror jag. Du är välkomna naturligtvis. Tack ska du ha, alla. Hej. Tack ska du ha, hej. Hej. Summa pengar som det här gäller, så att jag vill ju förankra det här i vår styrelse här. Ja, förstår. Men då kanske vi pratar om 150 000, gör vi det? Ja, jag vill inte låsa mig vid någon summa än. Jag vill diskutera med styrelsen. Mm. Men ja. Jag hoppas alla fall mycket på det. Jo, jag tycker också att jag håller på något sätt. Jag vill inte låta mig någon summa. Man tycker så här, det här är viktigt. Kanske 40-50 ungdomar har haft arbete ett halvår tack vare detta på Gotland. Många ungdomar hittar ett framtida yrke. Många sköter ljus och ljud. En pojke kom till operan nu, det var ju roligt, på ljussättning. Genom att ha jobbat 3 år hos mig. Och man känner att det här är viktigt, det behövs. Och pengar är ju, jag menar, att det inte går bra ekonomiskt. En man skrev ett brev till mig på Gotland och skrev så här: din verksamhet går dåligt. Men om inte du använder dig av min reklam så går det sämre. Då sa jag till honom så här: min verksamhet, jag har bra beläggning. Det har varit succé i press och kritik. Och den publik som kommer till Visby sommarteater säger inte så här: hade ni klir i kassan i fjol? Nej, de säger så här: har du fått bra press? Är det en bra föreställning? Är det roligt? Är det underhållande? Är det någonting vi kan titta på? De frågar inte om jag hade klir i kassan. Det är helt ointressant. Men många människor värderar ju allting i pengar. Men jag värderar ju saker som är viktiga. Att ungdomar har jobb. Att jag kan bidra med någonting. Att jag får göra någonting och syssla med det jag tycker om. Det är viktigt. Ställer då företagen, banker och andra upp här och ger dig 10 och 20 och 30 000 kronor och förstår dig att du är medellös stundtals? Alltså första åren gör de kanske inte det. Många, till exempel även i år, 88, när jag ber om sponspengar, är positiva. Men många av dem har inte sett föreställningar, så då lämnar jag upp kassettband för att visa: det här har vi gjort och så här ser det ut och det här är ungdomarna som jobbar hos oss. Och det är viktigt för Gotland att vi har den här verksamheten. För turismen. För det isolerade läge att ungdomar får utveckla sitt kulturella intresse bland annat. Men det är ju mycket lättare nu att få sponsring efter 5 år, när vi har hållit på i 5 år, än vad det var för 2-3 år sedan. Det är helt klart. Ni har en kostymverkstad som har vuxit upp här och är nära nog en året runt verksamhet. Ja, det är en väldigt fin sak tycker jag på Gotland. Och det var faktiskt Erik Karlsson, kommunalråd, som jag pratade med, att kunde man inte cykla till My Fair Lady genom beredskapsarbete och kanske något samarbete med länsarbetsnämnden. Och det tände han på, och då så startades 1984 en systuga i Visby för att förse olika institutioner, daghem och olika ställen med olika saker som de behövde, kuddar eller material eller kläder eller skolor också till teaterverksamhet. Och då så träffade jag en sömmerska, Elisabeth Högström, som jag tog med mig till Stockholm till Riksteaterns kostymateljé. Och hon fick då lära sig att sätta i fjädrar i klänningen så att de inte blir skrynkliga efter visst antal dagar, och speglar så inte spricker om man lyfter upp en arm. Och jag måste säga det att de
De är fantastiskt skickliga på systugan. Rita Norrby heter hon också, som leder det, tillsammans med Elisabeth Högström. Och ungdomar som sitter och syr. Det har tillverkats kläder av alla sorter, kaptenskavajer och ja, allt möjligt. Man har gjort hattar av höns och kycklingnät. Ja, de är fantastiskt skickliga idag. Och vi har gjort käppar. Vi har verkstad som är sluten här på Gotland också. Och där gör de käppar. De gör till My Fair Lady hade vi vad heter den, fonografapparater. Det tillverkades. Stolar görs, bord. Ja, det mesta görs faktiskt här. Det är väldigt roligt. Det behövs på en ö där arbetslösheten är påtaglig. Jag tycker det. Och där man framförallt ska ha ett rikt turistutbud, så är det viktigt.